är vi en 10 mil norr om Storsjön i Hotagsfjällen. Och här har vi träffat Kjell Amcoff som kör en skördare i brant terräng. Ja, det var så brant så det höll på att ta död på oss när vi skulle klättra upp med utrustningen hit upp. Ja, det såg lite tagen ut när det kom upp. Ja, det var vi. Ja. Du kör ju ofta i brant terräng, ja, har jag förstått. Det är ju så. Jo. Och då gäller det ju att en skördare ska stå still. Ja, det är viktigt. Berätta, hur har ni fixat det här? Ja, det var väl meningen att du skulle köra ganska brant terräng, så därför var det på banden föll på de här då. Så att det, man ska säkert komma upp och ner utan att man vrider iväg då. Ja, det är ju ett band som inte säljer speciellt ofta i Sverige. Det är ett CX-band, men det är ju inte så många som är i den terrängen som du är i. Men du känner att det greppar, ja, tag i backen? Det var riktigt bra. De är riktigt bra djupsnö, har vi märkt att det är stor skillnad. Framkommer det, ja, speciellt farten att förflytta så att de är effektiva att ta sig fram. Mm. Det kan jag ju tänka mig, för att djupsnö, det bygger ju på att man ska, ja, skovla sig ner till ja, backen, och då fungerar de här väder, förstår jag. Ja, i vintras var det ju riktigt bra med snö. Jag hade en lånemaskin med andra band och det var stor skillnad. Ja. De här var effektiva att ta sig fram. Mm. Ja, det gäller ju snabbt ner till backen. Några mera synpunkter på hur De ligger ju grymt bra på däcken. Det skulle de ju ha riktigt eloge för. Även om de är slag så är det ju aldrig att de vill kränga av. Nej. De ligger riktigt bra. Ja, det är ju som vi har pratat om i andra utav våra filmer, att det är ju en kurvig platta. Och fördelen med den är ju att den ligger på väldigt bra. Nej, de ligger riktigt bra. Nej, vi är riktigt nöjda. Stå stabilt och ta sig fram riktigt bra. Det var precis vad vi sökte. Ja, men intressant, Kjell. Och det är bilderna här nu som vi har tagit med drönaren och visar ju att det är, inte att det är speciellt brant just där vi står. Nej, är det ju inte, det är men inte, på vägen hit. Ja. Så tack för träningen. Ja,